Där direkt när jag vaknar. Det är så himla tid, så man behöver ju hjälp med energin. Så. Jag använder alltid blush. Det är väldigt snyggt med att man ser min skjorta lite här nere. Det är hur kallt som helst. Hej och välkommen till den här videon. I denna videon kommer ni att få se vad jag gör innan jag börjar jobbet klockan 7 på morgonen. I denna videon kommer ni alltså få se exakt vad jag gör för att förbereda mig för att börja 7 på morgonen. Introt som jag spelade in är oacceptabelt att ha med. Jag spelade in det 5:45 på morgonen, precis efter att mitt alarm hade ringt. Jag var otroligt trött och jag vill inte ha med det. Denna video spelades in i fredags som jag började 7. Igår lördags började 6:30 och idag söndag började jag också 6:30. Och sedan på tisdag så började jag också 6:30. Jag kommer nämna de här dagarna en gång i videon, så jag ville nu i introt redan berätta för er vilka dagar jag pratar om så att ni vet om. Jag hoppas verkligen att du kommer att tycka om denna morgonrutinen. När jag börjar så här tidigt så borstar jag faktiskt händerna. Det första jag gör. Så, jag gör som amerikanerna. Borstar direkt när jag vaknar. Efter det så sätter jag i mina linser. När jag har fått i mina linser så fixar jag min morgonrutin som jag har. Ansiktsrutin som jag har på morgonen. Och det inkluderar bara 2 produkter. Jag använder toner för att rengöra mitt ansikte lite. Jag använder inte rengöring på morgonen. Och därför så använder jag bara toner för att få bort lite smuts. Och efter det så lägger jag på min kräm som jag använder på morgonen. Ganska självklart. Man brukar ju använda en kräm under en ansiktsrutin. Så den lägger jag på sist. Och sedan är jag färdig med min morgonrutin på morgonen. Det är inte så många steg på morgonen, vilket jag tycker är skönt. När jag börjar så här tidigt så orkar jag inte direkt hålla på med massa olika grejer. Så där, nu är jag klar med det jag gör i badrummet. Välkommen till mitt kylskåp. Efter jag har fixat det i badrummet så går jag ner till köket och hämtar min frukost. Jag hämtar också en energidricka för att få energi. Det är ju så himla tid, så man behöver ju hjälp med energin. Så idag blir det en Nocco Sunny Soda. Och sen så min frukost är en smoothie. Det är så tidigt så att äta en macka är inte... Det går inte för mig. Det hade tagit så lång tid. Så en smoothie tar jag alltid och gör när jag börjar så här tidigt. Så nu har jag fixat 4 smoothies för att jag börjar tidigt 4 dagar. Så tar jag dem, de morgonar. Jag har banan i, vanilj, yoghurt, blåbär, proteinpulver, mango. Jag har inte öppnat denna än, så... Let's open it together. Det är ljudet alltså. Samtidigt som jag dricker mina 2 olika drickor så tar jag också mina vitaminer. Sådär, nu har jag fått i mig alla mina vitaminer. Nu är det dags att sminka sig. På morgonen så här tidigt så brukar jag inte använda särskilt många produkter. Jag med att jag inte har särskilt lång tid och jag vill inte heller ta jättelång tid för att sminka mig. Så när jag börjar så här tidigt så använder jag en väldigt simpel makeup look. Sådär, nu har jag lagt concealern. Jag är har ganska mycket just nu så att det behövs på många ställen. Sen tar jag min highlighter och nu har jag faktiskt börjat använda en liquid highlighter från Fenty Beauty.
Så den lägger jag på de ställena som jag lägger highlighter. Alltså jag vet ju liksom inte hur man sminkar sig. Jag vet inte var man ska lägga highlighter. Jag lägger highlighter på samma ställe som jag gjort sen jag började sminka mig. Så blandar jag bara ut den lite med min beauty blender. Sen tar jag en fast highlighter. Den har dock gått sönder så jag måste vara väldigt försiktig med den. Den lägger jag, den är lite mer pigmenterad eller mer färg om man ska säga. Denna lägger jag här vid insidan av ögat och sedan också under ögonbrynet. Sedan lägger jag på blush på mina kinder. Jag tycker det här, jag börjat gilla det här väldigt mycket. Jag har, använder alltid blush. Den här tycker jag också är väldigt fin. Jag vet ju inte heller var jag ska lägga detta liksom. Jag gillar också att lägga lite på ögonlocken, har någonting på dem. Sedan är det dags att fixa ögonbrynen. Och det gör jag bara med när det är denna tiden. Så där. Jag behöver noppla dem, men det kan jag inte göra nu. Sen så ska jag böja mina ögonfransar. Jag börjar med att böja ena ögat och sedan lägga på mascaran på det ögat. Sen böjer jag andra ögat och lägger på mascaran på det ögat. Så nu lägger jag på min mascara. Den jag använder just nu är Better Than Sex från Too Faced. Ja. Så där, nu är jag färdig. Jag tycker inte att det blev särskilt snyggt på detta ögat, men och allra sista steget är självklart att jag sprayar på setspray. Nu tog detta 12 minuter att fixa denna sminkningen. Men har jag bråttom, superduper bråttom, så kan jag fixa denna under 5 minuter. Då kanske inte jag lägger concealer på alla ställena. Utan bara på ett under ögat och sen så fixar jag allt annat på under 5 minuter. Nu ska jag ta och bädda sängen här bredvid mig så att den är bäddad. Nu när jag har bäddat sängen så tar jag även min klocka och telefon ur laddningen. Det har jag laddat där vid, så när jag ändå är förbi så tar jag dem därifrån och sätter på mig klockan. Nu är det dags att klä på mig. Jag har mina arbetskläder här. Så nu ska jag klä på mig. Sådär, nu har jag fått på mig mina arbetskläder som ni kan se. Nu ska jag bara borsta igenom mitt hår. Jag gillar inte att ha mitt hår utsläppt när jag jobbar. Så jag brukar alltid sätta upp det i en tofs. Så där. Jag tycker annars så att det är i vägen och så. Nu är det inte i vägen. Nu ska jag bara dricka upp min smoothie och min energidricka innan jag kör. Okej, nu är klockan 6:39 och jag har kommit ner till hallen. Jag ska ta på min jacka. Det är ju otroligt kallt så det behövs jacka nu, särskilt så här tidigt på morgonen. Det är väldigt snyggt med att man ser min skjorta lite här nere. Sen skorna jag använder är mina Nike Air Forces. De är väldigt slitna så de är perfekta att ha på jobbet. Jag brukar annars använda mina Fila men de har gått sönder så att jag kan inte använda dem längre. Så det får bli mina klassiska Nike-skor. Så där, nu är jag redo att köra till jobbet. Men jag tänkte att ni ska få hänga med mig i bilen också. Så säger jag hej då när jag kommit till jobbet. Så där, nu som ni kan se har jag kommit till bilen. Det är hur kallt som helst. Det är riktigt kallt ute. Och klockan är nu 6:42. Så jag ska sätta på min musik och så
sen köra till jobbet. Nu är klockan 6:51 och jag har kommit till jobbet som ni kan se. Jag står innanför två rutor men jag kan inte bry mig mer. Jag måste in för att jag börjar jobba. Så nu får jag stå på två rutor. Jag kom för nära bilen bredvid. Sen så kommer jag på två. Men skitsamma. Tack för att ni har kollat på denna videon. Jag hoppas att ni tyckte om denna. Att få se när jag gör ganska mycket. När jag är stressad. När jag har tider på morgonen. Kommer bil nu så. Gilla videon. Prenumerera. Klicka på klockan. Så ses vi i nästa video. Bye.